Boom. Ja, hej och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Just nu är vi på väg ner till Tensfeld i Tyskland för att köra ADAC, tyska mästerskapen. Ja, om ni vill kolla så kolla, för det här kommer bli en rolig resa. Huvudgubbar! Vi kör för bröd. Vi vill inte äta på donken, så vi kör bröd och så ska vi hitta någon annan mat här i närheten, förhoppningsvis som är bra. MTV Creeps. Det här är mitt danska, eller min danska lägenhet som jag har här när jag åker vid Danmark. Inte så ofta, men det är skönt att ha någonting. Ja, här är ju vardagsrummet. Det är ganska basic, inte så mycket. Ja, men det som är dyrt här inne, det är ju bordet. Det är äkta marmorträ. Och det är ju svindyrt, det kostar typ 20 000 kvadratcentimeter. Sen så har vi balkong här med havsutsikt, eller så är det en sjö. Jag har inte riktigt koll faktiskt. Ser faktiskt ut som en sjö, jag vet inte. Nej, det är havet. Vi åkte över bron här. Det spelar ingen roll. Och sen så är det en till balkong här. Ser likadan ut, men spegeln. Sen så här är ju dubbelsäng. Lite garderober där. Och sen så har vi ju badrummet då. Ja, välkomna tillbaka till vloggen. Nej, nu färgar mellan Rödby och vad fan går det? Någonstans i Tyskland. Kiel typ. Rödby puckade. Ska vi hitta någonstans och chilla lite. Ich bin ein bisschen wild, guck mal, ich bin hier schon in der Schlamme.